Brukar ni be tillsammans? Ni ska få ett personligt tips. För en tid sedan så började jag och min man att be som rutin på morgonen. Istället för att titta på en massa stressande reklam och tv så stängde vi av tvn och så sätter vi oss klockan 7 med varsin kopp kaffe och så ber vi för dagen. Fråga varandra vad den andra vill att vi ska be för. Och min man, han brukar alltid be för att idag ska vi vara goda medmänniskor. Och det är så fantastiskt, för de där orden brukar följa mig under dagen. Så när jag sitter och frustreras över personer eller saker så brukar jag tänka på den där tanken. Nej, jag vill vara en god medmänniska. Och sen på kvällen när vi kommer hem så blir ju den där morgonbönen någonting som påminner oss om att fråga varandra. Hur har dagen varit? Hur gick det med det där vi bad för? Så att be tillsammans är verkligen någonting som kan binda ihop ett par och en familj. Det är faktiskt så att det här är väldigt likt vad som händer i vår hjärna både när vi ber och när vi har sex. Vid både sexualitet och orgasm, men också vid andliga upplevelser, så sänks våra försvar och vår förmåga att knyta an med en annan människa blir väldigt stark.